vår fotograf Pontus Orre noterade också på dina skor tejpbiten med klisterlager som man har på något som kanske inte alla där hemma har lagt märke till. Vad är det? Nej, det är bara för att kunna komma till ett lätt gäng med klister ifall man svettas som jag gör väldigt mycket, så försvinner klister på händerna. Och då har man lätt till foten och klar upp lite klister. Hur mycket klister har man på foten egentligen under en match? Det är nog ganska individuellt från spelare till spelare, men för egen del så har jag en hel del. Eftersom jag spelar inne på linjen och min uppgift är att fånga bollen, så då kan det vara en fördel att ha klister på händerna. Hur ofta är du nere och plockar upp nytt klister? Jag brukar göra det innan matchen och i halvtid. Och så har jag som sagt på foten tillräckligt. Bygger upp ett litet lager där som jag brukar ha. Hur mycket hjälper det ändå att ha det så nära till hands som du säger att man har det nere på foten? Nej, det är direkt avgörande för mig med tanke på att jag svettar så mycket och att det glider ur händerna på en. Och då har det lätt tillgängligt på foten, det är en fördel.